När börjar skidsäsongen i Björkliden? Februari, vecka 7 brukar vi starta vår säsong när göteborgarna har sportlov. Och hur länge var det den? I år hade vi öppet lyftarna till och med 19 maj. Och nästa år då kommer vi öppet ännu en vecka längre. För vi hade ju, som ni vet, så mycket snö i år. Så att vi kommer öppet till och med vecka 21 då faktiskt. Vad finns det att göra på Björkliden efter skidsäsongens slut? När vi stänger lyftarna så har vi ju så att man kan åka buss till Riksgränsen och åka skidor där. Och sen har vi lite mellansäsong. Man kan ju fortfarande åka skidor på fjället. Inte nu. Jo, det kan man gå bort en bit, men just efter vi har stängt lyftarna. Och nu när sommarsäsongen har satt igång så kan man ju vandra, spela golf, krypa i grottor. Vi har ett av Sveriges längsta grottsystem som ligger bara 1 kilometer bort här i skidsystemet. Och vi har turer till Norge. Vi har väldigt mycket aktiviteter för barn. Till exempel vad då? Lämmelklubben och Team Extreme kallar vi det för. Det är, Lämmelklubben är för de som är mellan 4 och 11 år. Och de får gå till Silverfallet och göra lite vandringsturer, gå till grottöppningen och ha kul tillsammans. Och i Team Extreme, det är för de lite äldre barnen som är 11 år och över. Och de får klättra på klätterväggen som vi har här borta på hotellet. Vi har Tyrolertravers. Det är, man tar sig från en klättrare, använder den tekniken när de ska ta sig från en klippa till en annan då. Och vi brukar ha över jocken här borta som de får testa på. Så får de cykla och göra allt möjligt. Skoj! Om du är på väg efter E10, varför inte ta och stanna till i natursjön Abisko, där bland annat Kungsleden börjar?